Du är fel delfine. Det här är otroligt. Kolla vilka färger. Det här är för coolt. Ayla, det här är otroligt. Jag vet, man tröttnar aldrig på det. Va? Har du gjort det här förut? Rubin. Va? Rubin? Hur kan du veta hennes namn? Du! Rubin, nej! Ayla? Jo, du är en sjöjungfru.